Då är interpellationsdebatten avslutad. Får du tillbaka klubban här? Då får jag tillbaka. Och då är det anmälan av nya motioner. Och där är vi... Men motioner, då har vi ju inga. Så lämnar vi den punkten. Och då går vi på ärende nummer 11 och punkt 25. Och då är det ett medborgarförslag som heter Youth of Risk som arbetsmodell av Linn Heidenberg. Och den är förslaget vi skickar den till styrelsen för framtagande av svar. Kan vi handlägga den så? Sen har vi medborgarförslag 2, behåll linjen 432, det är Lennart Kjell. Och förslag till beslut är då att skicka den också till RS för framtagande svar. Kan vi handlägga den så? Och så är medborgarförslag 3, återinför bussturer på Strandvägen Kolmården. Och det är Eva Glimborg som har lämnat in den. Och det är också förslag till beslut att vi skickar den till RS för framtagande svar. Kan vi handlägga den så? Och punkt övriga informationen, den har vi redan genomfört. Och då är vi på punkt 13, avsägelse. Och då är det Johanna som får dra dem. Och då ska vi se hur det hörs. Föreligger avsägelse från Birgitta Granat, Moderaterna, som ledamot i viltförvaltningsdelegationen. Anna Svärd, Kristdemokraterna, som ersättare i hälso- och sjukvårdsnämnden. Ledamot i hälso- och sjukvårdsnämnden beredning för behovsstyrning 2. Ersättare i samordningsförbundet Östra. Samt avsägelse från Albert Lindell, Socialdemokraterna, som ersättare i regionutvecklingsnämnden. Kan vi bevilja de avsägelserna? Och valärenden, punkt med 14. Har vi några sådana? Det har vi. Ska bara klicka fram nästa ärende. Så. Då har vi först val av ordförande i Vattenbrukscentrum Ost för tiden 23 juni till och med 31 december 2022. Fyllnadsval efter Bengt Nordström, Miljöpartiet, och därför slås Bengt Sete som ordförande. Ni har hört förslaget. Kan vi välja Bengt Sete? Ja. Ersättare i hälso- och sjukvårdsnämnden för tiden 23 juni till och med 31 december 2022. Fyllnadsval efter Anna Svärd, Kristdemokraterna. Simone Örn, Kristdemokraterna, föreslås som ersättare. Ni har hört förslaget. Kan vi välja Simone? Ledamot i hälso- och sjukvårdsnämnden beredning för behovsstyrning 2 för tiden 23 juni till och med 31 december 2022. Fyllnadsval efter Anna Svärd, Kristdemokraterna. Simone Örn, Kristdemokraterna, föreslås som ledamot. Ni har hört förslaget. Kan vi välja förslagna? Ersättare i samordningsförbundet Östra för tiden 23 juni till och med 31 december 2022. Fyllnadsval efter Anna Svärd, Kristdemokraterna. Simone Örn, Kristdemokraterna, föreslås som ersättare. Ni har förslaget. Kan vi välja Simon? Ja. Ersättare i regionutvecklingsnämnden för tiden 23 juni till och med 31 december 2022. Fyllnadsval efter Albert Lindell, Socialdemokraterna. Göran Fältgren, Socialdemokraterna, föreslås som ersättare. Ni har förslaget. Kan välja Göran? Ja. Inga fler. Då lämnar jag ordet till Lars... Nej, nu tappar jag namnet. Gran. Ingvar. Nils Ingvar Gran. Ursäkta Nils Ingvar, du har varit med så länge så borde jag kommit ihåg. Men jag har mycket namn i huvudet idag och igår. Och blir det ditt? Tack så mycket ordförande och fullmäktige. Anders Senestad, Marie Morell och jag. Vi valdes in här i fullmäktige 1991 och nu står jag så placerad på listan så det är ingen självklarhet att jag återkommer hit efter valet, alltså vid nästa sammanträde. Så därför så tänkte jag tacka Anders och Marie för de här 31 åren som vi har haft tillsammans här i fullmäktige. Och övriga för den tid som ni har varit med. Tack så mycket. Tack.
Det är inte ofta jag har stått här i talarstolen den här mandatperioden, men jag har stått mycket tidigare. Nu är det ju snart slut på den här mandatperioden, och det har ju varit en mandatperiod som inte har varit som de andra. Vi har ju också här i fullmäktige påverkats av covid-19. Ingen kunde väl förutse eller ana hur vi skulle genomföra våra möten på ett nytt sätt. När vi satt här ensamma, vi i presidiet och även våra tjänstemän i den här stora salen, det var väldigt, väldigt annorlunda, och ser på skärmarna också. Och jag vet när ni satt hemma var väldigt annorlunda för er också. Vi fick ju snabbt lära oss vad Zoom var. Det var väl ingen som i stort sett visste vad Zoom var innan vi började här i fullmäktige. Jag måste ge en stor eloge hur anpassningsbara ni har varit. För att vi skulle kunna ha mötena digitalt och också att upprätthålla demokratin. För det var väldigt viktigt och är väldigt viktigt att vi har kunnat gjort. Och när vi hade gått igenom det och lärt oss det, då skulle vi ha lite fysiska möten. Och då var det dags att börja införa voteringssystemet. Och jag fick mycket samtal och undringar också av er. Hur ska det här gå? Hur ska vi göra? Men vi är imponerade här uppe i presidiet att ni har varit så flexibla och förändringsbenägna. För det har ni verkligen varit. Men vi har fortfarande lite barnsjukdomar kvar. Men det kommer att bli jättebra nästa mandatperiod. För som ni märker så har ju det går lite snabbare och det blir tydligare för vem som har ordet och som har replikerna. Under den här mandatperioden har vi tagit stora och små beslut. Och de beslut vi tar, de påverkar ju alla invånare i Östergötland. Och vi har ju alla känt en stor respekt och ödmjukhet inför det. Och det är, måste vi alltid ha med oss, att vi gör allting. För jag tror att vi alla partier vill Östergötlands bästa. Men att vi har lite olika syn på hur vi ska nå dit. En del ledamöter lämnar nu regionen. Och jag vill rikta en stort tack till dem som har gjort sin politiska gärning här i regionen. Jag vet att det är flera stycken som inte står på listorna. Och en del står kanske lite längre ner och vet inte om man kommer in. Men ett stort tack för er som lämnar. Men en del kommer också vara kvar. Det är nästa mandatperiod som kommer. Och de önskar jag verkligen lycka till. Det är väldigt roligt och väldigt trevligt och väldigt och få bidra till att utveckla Östergötland. Jag vill också tacka alla våra tjänstepersoner som har hjälpt oss att genomföra de här mötena. Ni har fått vara anpassningsbara. Ni har fått mycket frågor, ni har fått mycket åsikter och ni har fått styrt upp mötena åt oss flera gånger. Så ett stort tack. Nu vill jag önska dig en väldigt trevlig midsommar och en härlig sommar. För när ni kommer tillbaka, då är det valspurten som gäller. Och fortsatt också att ha den goda stämningen som vi har i region. För det tycker jag ni alla bidragit med. Ett stort tack och lycka till från oss i presidiet. Och med det avslutar jag dagens möte.